Marve Fläcksnäs knackar på himmelens port, men Sankte Per släpper inte in honom utan vidare förstås. Inte utan en detaljerad redogörelse av hans tid på jorden. Fläcksnäs, TV2 ikväll klockan 21. Britta Lén försvarar de blågula färgerna i Baltic Song Festival. Se hur det går för henne klockan 21.30 ikväll. En bit av det magnifika romerska livet har han försökt ta med sig, Aulus Paulinus, upp till Holland Chelmsford i det barbariska Britannien, i herrens år 123. TV2 ikväll 22.45. Och sist ikväll teater i repris, Stjärnfall, som ju utspelar sig vid en bardisk där den en gång firade och berömde idrottsskolan.